Ja, nu står man här på Tycho Hedén. I början. Järnvägsbron där borta. Fick lite slut på gas. Bra att starta. Gas behövs. Soppa finns. Varva går att göra lite. Men dörren bara så det går inte att köra med bilen. Så, ja, kör inte slut på en gasbil. På vintern framförallt, för då kommer ingen vart. Ja. Tack för mig så länge. Här kommer min lilla bärgare. Assistansbolaget. Ja, slut på gas och då vill inte bilen gå som man ska. Då blir det bärgning istället då. Men jag tror det funkar. Får vi se om man löser det här. Nej, jag tror att han gör. Ja, då står man här uppe på bergen då. Ja. Undrar om man ska kliva ur eller? Vill han det? Ja, jag vet inte. Ja. Körkort, hör du på dig? Ja. Eller nej, det behöver jag inte alls, för det är företaget. Ja, precis. Då ska vi se så att den inte säger något. Då antar jag att... För jag har fått ett sms. Nu sänks vi ner på flaket. Upps. Ja, det var här lite trångt var det här, men nej, det går. Blinkljus och han och blinkljus och jag och varningsblinkljus. Ja, så här ser det ut. Så ser det ut här bakom. Så bilen som kommer. Kör vi under här? Ja, det såg ut att vara lågt i tak, men det var tydligen inte det. Ja, nu åker vi till depån då, antar jag. Man vill ju gärna ratta lite, men ja, jag gör inte det. Kan man ha bälte på så här när man sitter och åker med, eller? Jag vet inte, jag sätter på mig bälte. Ifall jag åker det med så. Ja, kan man sitta och titta här då? Oj. Det var ju lite fränt sådär. Ja, inte ofta man sitter så här högt upp och ser sig omkring här i världen. Vad ska han nu då? Vad ska han nu då? Jaha, han ska ställa sig undan här. Tills han har fått svar på sms och grejer. Och så att den får bärgas hur som helst. Vi väntar väl här vid Circle K då. Antar jag. Ja, nu stannar vi här och väntar på att jag får uppgifter. Jaha, då var det typ betalningen färdig då, antar jag. Det är inte bra när företag har betalningsanmärkningar. För då blir det massa strul. Och det är ju, man tycker liksom att regionen borde ha pengar, men... Pengar har de väl, men betalningsanmärkning har de fått och det är inget bra det. För då blir det strul med massa sånt här shit med bärgning och sånt. Men vi får åka bärgningsbil. Jag sitter bältad i alla fall i bilen. Så hoppas han... Oj, där var det en kant. Jag får väl köra lite försiktigt. Är vi på Tycho Hedén här? Det blir kallt i bilen nu. Det är dumt att starta den, för då tror jag att jag ska försöka köra av flaket. Ja, där ser det ut från den här höjden. Ja.
får vi se om vi hamnar, men vi ska hamna uppe vid depån i alla fall. Ja, nu kör vi. Bensinen skulle ta över, då vill den inte fungera som man ska. Oj. Ja, ja. Fick stoppåt. Celsiusskolan. Ja, och det är det. Mot flakbergare då, på flaket. Den här mopan vill inte gå på bensin, den vill bara gå på gas. Får vi se vad han tycker när jag skickar i massa gas då, om man hoppar igång som man ska igen då. Den går ju väldigt bra på gasen annars då. Men antagligen är det kylan som har gjort det så att han inte vill gå på bensinen. Kanske gammal bensin. Jag har inte tankat den här på kanske ett helt år. Nej. Tesla som gjorde en liten fin inflikning i filbit där. Det gick bra det med. Assistansbolaget. Men det vore kanske bra att vara det. Men Gullbuss. Oj vad vi svänger. Blink. Hotel Subway. Se llama
ställe då. Ja, ni vet att det är rökförbud på busshållplatsen. Framförallt i busskuren. Det är solcellspaneler. Snötäckta. Solel. Uppsala. Och i Fyrislunds där byggs det hela tiden. Mycket nya byggnader som poppar upp. Jag vet inte vad det ska bli där. Någonting. Så det byggs jättemycket här uppe i Fyrislund. Stadsbussdepån, regionbussdepån byggdes före, se vart man kör, man svänger höger, ja det stämmer bra det, och byggs det också, på Snordstö såg vi tydligt när vi flyttade hit också, Karlien. Byggs det något nytt? Nej, fortsätt. Ja, då kommer vi upp till depån här. Nu ska vi försöka ställa oss vid en tank. Oj, hoppas han har stannat för det kommer en buss som är på väg ut där. Ja, det förstod han inte att han backande fordonen företräde. Nu ska jag svänga vänster här. Om man hade kunnat ringt mig hade jag kunnat låta sig. Jag försökte tala om det. Att du ska till tankstationen. Ja, då fortsätter ju vår lilla rundtur här uppe vid depån. Regionbussdepån är vi på nu. Och där ligger stadsbussdepå ligger till, ja, rakt framför oss just nu. Så nu gör vi en liten sightseeing här. Nu kommer vi till själva gasstationen. Så får vi se om det går att få in en gas i den här. Där har vi gasen. Tjingeling så länge. Ja. Sen att jag inte filmar det där för hela lastbilen efter sig. Stötsar som satan. Men ja, ja. Ska vi rulla av. Har vi tänkt. Ja, så där såg bärgen ut. Nu står vi och tankar gas, så vi hoppas att bilen kommer gå som man ska då. Säg så så länge. Hej. Ja. Så ser det ut just nu. Så mycket gas här. Snart på full tank. Får vi se om man går igång bilen som man ska. Återkommer. Nu säger han. 43,24. Ja. Nu ska vi ta den här. Vrider man på den. Och sen tar man den här så. Lite smidigt. Sen sätter man tillbaks korken. Korken. Så. Sen går vi in i bilen. Och så ska vi se om det där lilla täcket hjälpte med att fylla på gas. Eller inte. CNG. Ja, nu visar den fullt på den. Troligtvis is på vägen. Possible ice on the road. Nähä. Den här tyckte han inte om alltså. Petrolo powered. Varför står du så för?
petrol powered. Här står det ju, han ska ju vara på gas där. Starta gjorde han nu. Gas som behövde. Tack för mig.